Jag slår vad om att jag kan... Sovsalen ligger här uppe, Harry. Rensa tankarna helt, Harry. Tänk inte ens på mig. Och koncentrera dig på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har tre delar. Du måste träffa alla pilarna rätt för att få fortsätta till nästa rond. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Fantastiskt jobbat, Harry. Är du inte glad att du fått gå i skola hos någon som jag? Nu har du klarat övningen. 15 poäng till Gryffindor.
Använd piltangenterna för att styra din kvastkäpp åt vänster, höger, upp och ner. Om du blir träffad av en dunkare, knuffad av den andra sökaren eller kör in i saken, tappar du fart och hamnar längre från flicken. En Nimbus 2001 ger dig välbehövlig fart. Den här leder till fängelsehålorna. Försök inte tänka på allt struntprat om hemligheternas kammare. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Trollstaven kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna måste du trycka på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 nivåer. På varje nivå måste du lyckas träffa alla pilarna perfekt. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Bra! Du har klarat alla de nödvändiga övningarna. 15 poäng till Gryffindor. Ugh.
Let's go. Alohomora. Alohomora. Jag är i klassrummet för trolldryckskonst. Bäst att hålla utkik efter Snape. Idag har du äran att få duera mot din sista elev. Då så, Mr. Potter, fixera blicken på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs formen. Precis när trollstaven passerar över pilen trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 delar. I varje del måste du göra rätt för att få fortsätta. Är du beredd att försöka? Rond 1, kör! Harry, du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör!
Bra! Du har klarat alla övningar i fin form. 15 poäng till Gryffindor. Alors,
Rent blod. Aha, det är lösenordet. Jag kan säkert använda det för att komma in i Slytherins sällskapsrum. Det är något som inte stämmer. Professor Snape! Jag tyckte att jag såg en Gryffindor-elev här inne. Vem är du? Du är ingen Slytherin-elev. Det är något som inte stämmer. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Låt inte mitt vackra utseende distrahera dig. Trollstaven som dyker upp framför dig kommer att röra sig längs formen. När trollstaven är placerad precis över pilen trycker du på motsvarande piltangent för att träffa målet. Den här övningen består av 3 delar. I varje del måste du träffa alla spetsar i rätt ordning för att få fortsätta. Round 1. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3, kör! Härligt, grabben. Du har klarat alla övningarna.
15 poäng till Gryffindor. Är du intresserad av ett byte? Är du intresserad av ett byte? Harry förtrollades av minnena som Tom Dolder visade honom. Kom nu! Jag måste ta dig härifrån! Kom nu! In i lådan! Det är ingen fara. Kom ut! Såja. God kväll, Rubius. Vad gör du här nere, Tom? Det är över. Jag tror inte att du menade att döda någon, men monster är inga bra husdjur. Den har aldrig dödat någon. Kom nu. Det minsta Hogwarts kan göra är att se till att saken som dödade flickan blir slaktad. Det var inte han! Han skulle aldrig... Det är inte han! Gå åt sidan! Tonom, mi labor.